Då är vi tillbaka igen. Kul tycker jag att detta är igång i alla fall. Det är väl dags för lite mer marklyft har vi kommit fram till. Så idag ska vi försöka filma lite när vi kör marklyft. Detta är egentligen det första eller andra tunga passet efter tävlingen. Så vi får se lite var det landar. Jag kommer använda direkt idag. Jag kommer göra en liten modifiering i lyftvägen. Så får det lite kortare än vanlig mark. Så vi kör marklyft med lite modifikationer. Målet är en... Nu ska vi se här. Vad det blir för mål. Femma på 300 ska jag göra. Med dräkten. Så... Önskar man lycka till. Så kör vi. En liten ny markstrategi nu. I och med att... jag tyckte att det släppte, det var någonting som hände nu när jag körde kronutperioden. Jag tycker jag hittade bra dragläge. Ja, det kan ju bero på att det var högre och så vidare. Men jag ska försöka lura mig själv lite här nu att istället för att lägga ner stången på golvet direkt så har jag trappat ner lite. Med andra ord, jag ska lyfta stången lite upphöjd idag. Så jag kommer använda sådana gummimattor. De blir... Jag tror jag mätte, när det bara var en viktskiva på så var det 4 cm högre. Så kanske gå ner mot någonstans 3,5 cm högre än vanlig marklyft. Så det ska vi köra idag. Så, då är det ordning där egentligen. Redo att börja lyfta. Nu ska jag bara gå värma upp lite. Få igång, aktivera röv, höft och rygg. Och mage. Sen vet man ska göra. Sen bara ställa sig upp. Är du varm? Ja, jag har lite värme i kroppen. Svettig. Så nu börjar vi lite stångarbete. Jag har inte så mycket att säga. Eller är det Rasmus? Bara börja. Jag känner mig ju taggad stark idag. Du, Rasmus. Mm. Nu har jag en idé. Jävligt bra idé. Vet du, jag tror det var jävligt häftigt. Våra filmer har varit så ganska svenska och lite tuntiga. Fast det är ju så jag vill ha det egentligen. Men idag tycker jag vi gör det så här, riktigt så här hardcore gymstil. Alltså? Ja. Jag tänker liksom... Först måste du vara svartvitt. Då får man lite bättre känsla, eller hur? Sen tänker jag lite mera... Istället för sån här skön musik som vi brukar ha i våra videor. Och riktigt så här coolt. Och jag är på humör för typ... skrika. Hur får du fan prestera då? Ja. Men fixar du det här med filmerna så ska jag fan lyfta och skrika och svettas. Mm.
uppvärmning innan dräkten åker på. 250, det kommer flyga upp. Sen kommer dräkten 270, sen 300. Arbetssättet är bra. Nu bara lasta stången, samla till, det kör. Ja, det där var ju jävligt lätt faktiskt. Det var ju inga som helst problem. Jag kunde ha varit så jävla mycket tyngre. Jag är så jävla stark idag. Men nu tycker jag att vi går tillbaka till den vanliga, trivsamma miljön här. Jag har varit i den här hardcore-svängen ett tag. Nej, det är fan inget för mig, tror jag. Sådär. Nu känner jag mig så där löjligt tillfreds. Jag fick gjort det jag skulle. Vilket såklart alltid är skönt. Och nu vet jag att liksom, vi är på gång, vi är på rätt väg. Det var liksom inte så här tungt och jobbigt det kan vara. Utan det var mer så här, bara att lyfta. Och det är jävligt skönt att bara få sitta här i lugn och ro nu, känner jag. Jag tror egentligen detta var allt vi har tänkt visa idag. Vi har sett att det verkar finnas intresse kring att se lite marklyft. Så vi hoppas kunna följa upp detta nu inför Sveriges starkaste man som är 10 oktober, tror jag. Så ungefär drygt 2 månader fram tills dess. Mycket träning i marklyften. Och jag tror att det förhoppningsvis kommer det vara en repetitioner i marklyften. Så jag kommer nöta på nu mycket runt 5 repetitioner. Jag kommer lägga på lite mer kilo till nästa vecka. Jag kommer fortsätta på den här höjden som jag gjorde idag. Så tror jag det kan bli ganska bra det då. Så jag avslutar helt enkelt med att säga, hoppas ni gillar videon. Glöm inte tryck på det, gilla om ni nu gjorde det. Följ gärna, eller varför inte skriva en liten kommentar. Tack för oss, ha det bra.